Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racketcenter. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghalls Hus Hockey Town och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna er Ritt välkomna till Glimt och vi har en speciell intervju på gång här med en av de bästa i Färjestad genom, genom alla tider om jag får säga det och jag tror även att värmlänningarna får säga det. Peter Nordström, välkommen! Tack så mycket. Härlig karriär du hade. Ja, det hade väl tur och kom till rätt lag att plats på att vara där på rätt tillfälle också så det eh, är klart att man är, nöjd, är man med den karriären. Mm. Eh, startade upp på Klingevimunk först där och det var mycket hockey direkt. Ja, bättre uppväxt kan man ju inte ha det med alla isytor som fanns på den tiden och växa upp i ett bra samhälle som lever i ishockey så det var ju en tur att man hamnade där. Mm. Sen så började det först där men det var lite långt ifrån Värmland kanske? Eh, Leksand var ju intresserad av mig som junior också och sen eh, eh, kände jag att de visade mest intresse och så vidare. Så då hamnade jag där i första året. Men eh, ja, Leksand hade ett superlag då med väldigt många OS-spelare och, och stjärnor och så vidare. Så det var ju svårt att få den speltiden som jag ville ha på den tiden. Mm, men sen så blev det ju Färjestad och, och det blir ju då på samma gång som, ja, det var ju du och Jörgen Jönsson där som var ni satt ju i loket där under de här åren. Sammanfatta lite grann de här åren när du kommer in där och de första åren i Färjestad. Jag kom väl samtidigt med Jörgen och... Ni fick kemi direkt? Nej, vi spelade inte tillsammans första året. Det var mycket med Mattias och man var lite till och från sådär första månaderna innan man fick lite erfarenhet av elitseriespel. Så det var ju Mattias Johansson kan man säga spelade med första ett och ett halvt åren innan... Man kom tillsammans med Jörgen 1997. Så var det väl mer att man spelade med honom. Mm, det då, då blev det guld också? Ja, det var första guldet som vi inte gick så bra till början men Man blev bättre och bättre och var bäst när det gällde. Och jag tror vi var åtta i serien. Och så vinner vi SM-guld. Det, det är sällan det händer, men vi hade ett grymt starkt lag. Det var, vi spelade på 3-5 på den tiden och, och det var 15 där i det laget. När du kom till Färjestad, vilka var det som... Det var ju naturligtvis några som betydde mer kanske än andra. Ja, men första året var ju Håkan sista år. Så det var ju kul att få spela och se med han som man har haft som idol när man var yngre. och så vidare så Han betydde mycket. och, ja, och Johan Johansson fanns där. Sen var det många, framförallt allt, som är lika gamla som mig eller något av äldre, som, som ville framåt och ville bli bättre och bättre. Och, Ja, Magnus Arviksson, Thomas Godin, Klaus Eriksson Jonas Höglund. Så det, det var ju ett gäng där som ville tävla och vinna och eh, då hängde man på. Mm. Det var den där gyllene 72-generationen, 71, 72, 73 där och sen så kommer du och Pelle som är något yngre där och då, då, då var det ju lite komplett där. Mm. Ja, men det, det var väl det som gjorde att Färjestad blev så bra, att det var så många i den generationen som ville någonting. Och... Ingen var missundsam mot någonting. Alla ville att alla skulle lyckas och man hjälptes åt så det var ju en fantastisk grupp. Så. Själv också. Du, du, egentligen när du kom så har du inte som någon skridskoåkare, kanske den bästa, men sen vissa säsonger så, så, så åkte du skridskor så man trodde inte det var sant. Vart fick du det därifrån? Nej, men det handlar väl mycket om att vara tränad och hur man är frisk och så vidare. Och det är väl klart man har alltid något år där som man inte är riktigt så bra. Man har några skavankar och är skadad en månad på sommarträningen och under året. Och... Så det är ju, en karriär är ju lite upp och ner och det är klart att desto äldre man blir och bättre tränar man blir och är frisk så, så fungerar ju skridskoåkning och sin allting faller tillsammans då och blir bra. Du skridskoåkning, du gjorde mål, du gjorde assister men sen så spelade du stenhårt också. Ja, Är men, också någonting du fick med dig hemifrån? Ja, men det, det var, var det, alla bitar Det var det mamma skämdes över när jag var ung att det var lite för brutala tacklingar och så vidare. Och då var det mest att man skulle tackla och kämpa. Och jag kom ju upp tidigt i Munkfors A-lag som 16-åring och de andra var ju 25 år. Och då, då är du tvungen att börja någonstans. Det går inte att lägga flippa och tro att man ska stå, styra i powerplay om du är 16 år eller första året i och så vidare. Då, då får du göra jobbet som krävs för att bli bättre på de andra delarna. Mm. Och så var det här guldet, när Jag tänker på det 2002-guldet där när ni, när ni kommer upp med ja, ett jättebra lag. Det var ju du och Jörgen i främst, men sen så hade vi en, en bra lina till för Söderström och Wallin och Kallt och det här och eh, Ni förlorar inte en match på hela slutspelet då? Tänker, tänker man tillbaka på 2000-talet så är det ju framförallt att vi hade fyra kedjor som kunde prestera. Även den som var på pappret, fjärdkedjan, så kunde faktiskt gå in och vinna sin match i matchen och göra 2-0 och vinna matchen åt oss. Så vi var ju en, en bred trupp och starka personligheter som ville bli bättre och tävla. Så det är många bra hockeyspelare som man har spelat med. Mm. Och jag tänker på, i då, så jag tänker på dig och Jörgen där. Det det... Ni krävde väl och, tillsammans med Rodin och alla, alla krävde alla att eh, spara inte på något här. Vi spelar här i Färjestad, vi spelar i Karlstad och vi spelfotbollspubliken. Ja, fram, framförallt att visa på isen, det är det det mm. handlar om. Har man en dålig dag och man känner det så, så måste man kunna visa andra saker på isen och ja, men tackla, kämpa och framförallt hjälpa andra medspelare till att bli bättre då. Det vi det, det, när jag inte ska glömma det här heller så har du fått du får spela på absolut, absolut högsta nivå. Alltså du, du var med i World Cup och fick möta ja. stjärnor. Och... VM och jag inte World Cup. Jag... Du spelade det? Nej, VM-guld VM ja. har du, du, du har många matcher till lag med Jörgen där också. Ja, absolut. Vi har ju funkat jättebra tillsammans och eh, kunde tagit lite defensiva roller mot vissa spelare. Så alltså man har ju ändå fått spela mot världseliten. Och, och det är väl ett, ett minne i vin vm 2006, tror jag, som var lite roligt. då när det kommer en, en rysk line där som man fick spela lite defensivt mot. Så med Overskin och Malkin och Afenienov. Så det var det fart på benen. Om man tyckte att jag var duktig och att åka så kan jag säga att de hänger jag inte med. Men man kan vara smart då och, och klara av att spela mot de bästa. Har gör den om man tror kör en rakt på eller? Det är ju betong. Ja, absolut så. Nej, men det vi, Jörgen och jag var ju inte stora starka så. Det handlar ju om att vara smart sådana och minimera deras lägen och så vidare. Så, så är det är klart att... Smarthet slår det mesta också. Mm. Din karriär, här, jag räknar fem guld har du vunnit på Färjestad och det är du och Jörgen som har vunnit fem. Sen finns det ju några som har vunnit mindre än det. Eh, final... Ni, ni prenumererade på att i final hela tiden där ett Ja, och det var ju inte bara vår förtjänst. Det var med till sista betjänst. matchen varje år. Ja, Nej, men det, är ju det det handlar om, det handlar om att vinna. Och det där det vi laddade och hade målsättningen från hela året, att vi byggde någonting, att vi måste ju bli bättre ifrån vi går på is, måste man bli bättre och bättre för att, ja, slutmålet är SM-guld. Mm. Men vad var nycklarna till att det blev så bra med Färjestad under den här perioden då, som du ser det? Är det där att ni, ni var i rätt ålder och det var rätt karaktärer? Ja, det är ju väldigt mycket. Men sen är det ju faktiskt, det börjar uppifrån ledningen, ifrån styrelsen ner över att vi har ju väldigt bra ledare under den här tiden som vill jobba med ishockey för utveckling och utveckla oss som spelare också. Så liksom man, man hade bra dialog med alla ledare. Det är inte så att det har kommit in en ledare och bara bestämt och visat hela handen och så här ska ni göra, det här är det som är rätt, annars går det inte. Det här, här var det dialog med allihopa och man har ett väldigt bra ledare så. Framförallt väldigt ödmjuka personer som kan sålla vad som är sport och ishockey och sen när det är slut på träningen och vi ska luncha och äta så är man lite andra personligheter och umgås och driver det här framåt. Och sen när du spelade i Färjestad, då var du med i den drivande offensiva hela vägen. Men sen när du var med i Tre Kronor, då, då fick du spela mot de bästa motståndarna istället, du och Jörgen. Ja, det blir ju mycket så. Och det, det mycket var ju så när de här NHL-spelarna kom hem också. De, de är lite bättre än vad vi var. Foppa och Sudden och de här. Så då, då tar man den rollen som krävs för att laget ska bli så bra som möjligt. Mm. Sista guldet då? 2009 där då, det var ju, då var det ju refrängen för dig och Jörgen och flera andra också. Ja, men det är väl alltid kul att, att vinna då 2009 och vi fick med oss en, en ung Per Åslund där också i vår line där som, som funkar väldigt bra. Så, nej men alla guldorna är ju alltid härliga att vinna. Du mm. ska då ha tröjan i taket också, det är ju ruggigt välförtjänt. Jag tänker bakåt på alla de som, man... I före där, jag tänker på Lo som drev ett till så blev det ju du och Jörgen som, som liksom blev färgesta utåt. Eh, när, när bortalagarna tittade, eller motståndarna. Ja, det var det första du tänkte på, så var det, hur ska vi neutralisera Jönsson Nordström? Ja, ja, och, och det, kände du det också, att du hade på er gång? Man lade märke till det på vissa matcher och så vidare. Och då, då måste ju vi göra något annat. Om de skulle spela en deaf mot oss, då måste ju vi tänka utanför boxen för att vi ska ju fortfarande vara bra. Så det handlar ju hela tiden om att kommunicera med varandra och inte åka i samma bågar eller hjulspår som man har gjort sedan tidigare. Det handlar om att lura de andra och tänka lite taktiskt och försöka att vara bra i vilket fall som helst. Mm, och så här nu då. Du, du har ju sett många tidigare och sådär. Jag måste ändå komma tillbaka till den här trion här som blev jättekänd här i Karlstad. Det mina barns, när de var yngre, deras idoler, det var ju... Det var ju då berätta om Jönssonligan lite grann med dina ord. Eh, ja, men, och, ja men Pelle, Pelle Jörgen Pelle. och jag hade ju spelat tillsammans innan och sen eh, ja, var jag intresserad intresserade av Pelle som var en enorm måltjuv och väldigt, väldigt snabb första skären och så vidare. Och, vi fick ju börja tillsammans och det klickade ju direkt så att personlighet på alla tre passar ju jättebra på sidan av i skummet och sen på isen passar vi också jättebra. Så. Även om vi inte kanske låg på och snurra i anfallszon nonstop och så vidare så hade vi ett väldigt, väldigt bra resultat tillsammans. Så. Vi kunde hamna i försvarszon men därifrån tog det tre sekunder så var det mål i anfallszon. Så. Någonstans så handlar det om att hitta en line som, som funkar till att få ett resultat. Men så kommer det ju aldrig att bli mer, att det kommer att bli... Sån, för att det är ju sån omsättning på spelare idag. Ja, det, det är det ju. Och det var ju även omsättning då, men just att vi fick hänga på och spela tillsammans många år, det var ju lättare för oss att vara bra. Det är ju så när man känner varandra mer och mer. Och nu är ju omsättningen som du säger mycket, mycket mera. Och då är det ju svårt att få en line som kanske synkar och spelar tillsammans i många år. Och du har Pelle det ja, har inte bara lirat hockey, ni har lirat lag när ni växte upp också. Ja, men vi har ju tävlat sen vi var sex, sju år. Så har vi liksom, våra familjer har känt varandra och vi har ju spelat tennis, och fotboll och innebandy och gjort det mesta tillsammans. och, och Det handlar om att vinna. Och Ni var inte alltid eh, vänner under matcherna då, ni hade interna så? Nej, det var men, viktigt men det, att det, Ja, absolut. Det, det, jag har aldrig förlorat mot honom förresten, det kan jag säga. Nej. Ja, men sen så kommer ni ut i, i arenan här tillsammans med Jörgen då. Det, det är samma påslag där också. Ja, men det är någonting man har fått med och sen har man fått lära sig det här under tiden. Och, och det är väl klart att det som Pelle och jag gör mot varandra, både tennisplan och fotbollsplan, att man har tävlat mot varandra och med varandra, att det blir bättre när man kommer till Färjestad tillsammans. Man, man har varit trygg med varandra. Och sen har du Jörgen som är så underbar person också då, så då var ju tryggheten underbar mellan oss tre. Så då. då tävlar man och vinner och fick ett resultat på det. Mm. Det var som man säger samspelta på den tiden. Ja, det kan man säga. Ni visste vart den andra var och vad den andra gjorde? Då. Ja. Och framförallt ett bra spelsinne, när vi läste spel, att vi, vi fick göra annorlunda grejer. Det är inte bara att här måste du stå, här måste du göra det. det är liksom att vi måste ju kunna lura motståndarna, för de vet ju vart vi är annars. Så vi hade ju många, många sådana tankar i powerplay och så vidare. Att vi måste ju ha tio olika varianter, det går inte att ha en eller två. Det är, liksom det, det är många varianter för att lura motståndarna. Om vi tittar tillbaka, då i VM-guld där och då var ju Foppa med och det här. Och... Och sen så alla SMG, de största. Om du plockar ut några av de här största ögonblicken som du har varit med under karriären, vad, vad väljer du då? Ja, det där är jättesvårt när man har fått många. Med och vunnit. Så. Sen är det klart att första gången är ju alltid roligt. Första SM-guldet, VM-guld, fantastiskt kul. Sen har man ju andra upplevelser också som är väldigt, väldigt kul som man har vunnit med när man var i Munkfors och spelade hockey och man var ung och så vidare. Så det, det är väldigt svårt att säga. Men första gången är det ju alltid stort. Och så många som du spelar med som du kommer ihåg. Förutom Jörgen och Pelle och, och så hela det här batteriet med killar som 72-generationen. eller några fler som du kanske spelar med i och Någonting som... Wow! Ja, men just ja, men som Peter Forsberg och Mats Sundin och de här. är ju fantastiskt bra. Jag tror inte folk förstår liksom hur bra sådana spelare var. Nu kommer mycket Johansson här och, <laughs> och förstör också. Nej men det är ju en ära att få spela med sådana personer. Vilken vinnarskalle och liksom vilken talang de så hade. och Vilka personligheter och liksom ödmjukhet som alla de är bästa som man har spelat med. Och att de, de är inte är om någon annan går bra. eller något sådär, liksom De vill väl att alla spelare ska gå så bra. så Då blir ju laget bra också. Så just personligheterna på sådana här spelare är väldigt, väldigt bra. Mm. Lördagen här nu då, vad tänker du runt När du ska få tröjan uh, hissad här Nummer 19 kommer och... Uh, retired number som man säger på andra sidan. Ja, det första tankarna är väl att jobbigt. Det är väl inte min grej att stå på isen utan skridskor. Så nervöst kommer det att bli enormt. Sen är det klart att det är en hyllning som jag uppskattar och Kommer det att bli väldigt stort och känslosamt? Jag, tänker, jag, jag vet inte säkert om Jörgen spelar match, men det skulle vara perfekt med dig och, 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 och Jörgen och Pelle där. Mm, nej, men han har svårt att få ledigt. Han är Örebro-tränare <laughs> då, så det går inte. Så. Men Pelle det är nog med? Pelle kan nog vara med, ja. ja. Det är stort. Du börjar med honom och du hänger i tröjan med honom. Ja, men Pelle har ju varit med mig hela resan och så vidare. Så... Det är klart att den en hyllning så att han kommer att vara med på isen. Peter Nordström, en av de absolut bästa som har varit i Färjestad under alla, alla år. Stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Och till er andra här, ni, ni missar väl inte att följa med Glimt TV här? Ni följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och ni följer väl vår playkanal glimt.tv. Som jag sagt tidigare, är man ute på fredag. Då kan man se på Play-kanalen på lördag morgon innan Melodikrysset. Där är det så att man är hemma på, på fredag och i är slut, då är det bara att gå in på Play och se, se våra program där. Det finns mycket gammalt också att välja på. Ha en bra dag! Klimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Ika Supermarket Skåre, öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racketcenter, nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skoghallsfolkets hus, hockeytown och Autohallen husbilar.